xenomania. Det är ju grekiska för ungefär glädjen, förtjusningen över det främmande. Jag har upptäckt att jag är en xenoman, en obotlig xenoman. Jag har alltid fungerat på det viset. När någonting är konstigt, knäppt eller annorlunda så blir jag upplivad och glad. I musikens värld har ju det här fått stora konsekvenser. Det har lett mig ut på många och långa resor, både i geografisk mening och i kulturell mening. Resor som betyder väldigt mycket för mig. Skandike Bollnäs! Yay! Nu smäller det! Hallå! Äntligen! Liliana Zavala! Hej! Hej på er! Hörrni, musikanter, otroligt gott att se er. Det är något som är häftigt, vi är frilansare och vi lever i en musikalisk osäker värld. 50 år har jag nu turnerat, det är ganska mycket. Det är bara att jag håller på så blir ni också 50 år på scenen. Men det är häftigt. Och just den här enorma favören man har som frilansare. Jag spelar aldrig med någon människa som jag inte älskar. Det är så fantastiskt. Så att kärlek ska finnas i detta rum. Vi ska äntligen få spela några dagar tillsammans. Repa och göra musik. Jag gläder mig ofantligt. Skål! Skål! Ja, så nu sitter vi här första dagen i Bollnäs efter igår när vi sa hej till varandra. Så att vi har precis börjat och jag känner att jag redan sitter här och njuter och hoppas att det aldrig ska ta slut. För så skönt är det att få göra någonting och manifestera det här som jag längtat efter så länge. Vad gör vi idag då? I grova drag så går det ut på att förmiddagen går åt till rep och alla tekniker jobbar ju på med sitt. Vi kommer nog igång repmässigt. Folk kommer repa lite sektionsvis, men huvudsakligen så är det efter lunch. Just det. Vad är det, Herman, som du behöver under förmiddagen som musikerna behöver informeras om och vara beredd på? Vi vill gå med när du drar igång repet, så att säga. Mm. Och vi skulle vilja ha ett litet bandmöte. Gärna på scen, gärna någon sitter, någon står lite så. Ja, nu håller vi på att akklimatisera oss. Vi ska repa idag. Vi tar lite filmbilder. Alla repar in alla stämmor och känner sig glada i musiken. Imorgon så ska vi repa med kläder. Rätt kläder, rätt scenljus. Och sen blir det skarpt läge på kvällen när vi filmar in konserten. Okej. Hörrni, ska vi repa? Nu sätter vi igång. Yes. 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 Då tar vi Karsi Polskan. Varsågod Lilly, du kan börja. Den här musiken som vi ska spela, den är ju egentligen ett beställningsverk som det heter ifrån Sveriges Radio, men som nu lever sitt helt egna liv och tar sig vidare ut i världen. Det här stycket Xenomania är tillägnad fyra personer som har betytt fantastiskt mycket för mig. Det här är starka musikanter som jag har mött på olika resor. Det handlar om Taraktas Baul som jag mötte i Bengalen i Indien. Det handlar om spelmannen Röjers Jonas som betyder väldigt mycket för mig. Det handlar om Barbathodoros på ön Paros i Grekland. Och det handlar om Djibril Ba som är från Västafrika. Fyra väldigt annorlunda
inbördes olika men starka personligheter. Ingen av dem lever längre, men de finns i musiken. Det är viktiga personer i mitt liv. Xenomania är tillägnat dem. Jag har jobbat med Ali Möller sedan 2007. Framförallt så känner jag att jag är här som skivbolag och Ales representant för ett stort tänk som vi har haft under vårt samarbete under ganska lång tid, vilket är att nå ut med hans musik över alla gränser i hela världen. Och det här projektet Xenomania är liksom kronan på verket på hans liv som musiker, kompositör, artist. Han kallade det här projektet för ett lyxprojekt och en present till sig själv. Han ger allt 1000%, eller han ger liksom 2000% som inte finns, och då kan inte jag heller ge mindre än 2000%. Härligt. Vi har ju inte spelat tillsammans på väldigt länge, så att det är mycket information som ska processas. Liksom. Det är också en, men på något sätt, jag har inte repat på länge. Det är en ovan känsla att bara repa. Det är en speciell hjärna man använder. Man ska koppla upp sig mot varandra igen och liksom så att tajmingen stämmer. Man ska liksom känna in varandra. Men det är helt underbart. Det är ju alltid en avvägning. Vi repeterar. Vi ska inte repetera för lite, då blir det slarvigt. Men vi ska inte repetera för mycket heller. Om vi har bestämt in i minsta detalj hur allting ska låta, hur publiken ska reagera och allting, då är det kanske något annat än den konsert jag vill göra. Då är det mer en show. Det finns ju folk som gör fantastisk show. Men jag vill att det ska finnas stopp. Där, så mycket som man inte har en aning om när man går på scenen. Där uppstår magin.
Thank you.
Ja, det ska ju inte vara läs. Nej, det ska vara ljus och fint. Det är perfekt. Ja. Så att då hamnar den... Det jag tycker bäst om och när jag skriver det är att veta vem som ska spela varje stämma. Och det har varit en lyx här i detta projektet. Man hör soundet inte bara från instrumentet utan också från personligheten bakom instrumentet. I Xenomania har vi Felicia Westberg på bas. Henne mötte jag för många år sedan i ett kulturskoleprojekt. Jag var farbror och hon var så här stor. Och jag bara sa till mina kompisar, den där tjejen kommer vi höra fler gånger. Vi har keyboardmästaren Johan Graydon som sitter och lyssnar vad behövs. Och alltid gör det som saknas någonstans och fyller i, läser noterna. Och så märker han spela mycket bättre än vad det står. En sån är man glad här med. Vi har en blåsarsektion med tre blås. Det är min gamla vän Jonas Knutsson, saxofonisten. Alltid lika underbar att spela med. Anna Malmström som spelar fantastisk klarinett. Anna mötte jag när hon som kompis till min dotter. Så det är en generation efter mig. Och en väldigt duktig musiker. Och Karin Hammar som jag har beundrat länge. Den fantastiska trombonisten. Nyckelharpa, Erik Rydvall. Erik är ju en väldigt mångsidig och duktig musikant som gärna tar med sig nyckelharpan ut på nya äventyr. Vi har två slagverkare. Jag älskar slagverk. Liliana Zavala som är född i Argentina, nu som turligt nog lever i Stockholm. Fantastisk slagverkare. Robin Cochran som sitter bakom trumsetet och håller ihop allting. Han spelar också balafon som ett västafrikanskt instrument, en form av marimba som han håller på att bli en mästare på. Det är häftigt. Och själv spelar jag 18 stycken instrument, står på kom ihåg lista. Det är bara till att njuta och stoppa in det som behövs. Jag är så passionerad för den här musiken och jag är så nördig i den här västafrikanska musiken. Så att jag känner att jag kan hålla på hur länge som helst med det här instrumentet. Och det roliga med Ale var att han kom till mig och sa, jag har gjort en låt som heter Balafona. Och han sa, ja men jag har en liten sån här, men det var som en leksakssylofon typ, som du kan spela på. Och så tog jag hem den och då hade jag precis fått min balafon. Och jag var så, nej, måste ha en riktig balafon. Och så tänkte jag, vi måste övertyga Ale också om att vi ska ha en riktig balafon. Så jag måste öva dubbelt så mycket. Så då när jag fick det där av Ale, då övade jag dubbelt så mycket. Och sen gick jag till Ale och sa, nej men jag har en riktig balafon. Och det här är ju inte första gången jag spelar med Ale. Men det är första gången jag liksom är med i hans band kan man säga. Så att det är också en gammal dröm förstås. Ale, jag är fascinerad och inspirerad av hans energi som han alltid lyckas hålla och få in i. Alltså man blir medryckt av hans energi och att se hans sätt att jobba. Vi behöver öva det här så att vi tar igen från samma ställe. Vi får ett nytt tempo av Johan här. Var beredd på att vi ligger lite högre. Nu var den. Du kan också stötta den fyran med kanske en kacke eller någonting. Jag tror att jag kan vara lite krävande ibland. Men det är aldrig perfektionen i att allt ska spelas med virtuositet. Även om det är fantastiska musiker. Men känslan måste vara rätt. Det man berättar. Det är väldigt inspirerande att jobba med Ale. Han sprider sån spelglädje, så han har otroligt stor kärlek till musik. Det är kul. Hallå, Surte har kommit! Vad var det jag funderade på? Den där funderade jag på.
Just Ales kreativa värld har ju liksom alltid funnits, känns det som, i min kreativa värld. Jag tror att vi har jobbat ihop sedan någonstans där, början på 90-talet. Det blir ett givande och tagande. Ale är ju en sån som har en miljard idéer hur saker ska låta. Och jag är den då som egentligen får säga att Ale, det går säkert jättebra, men kanske inte allt på en gång. Jag tycker bara det är roligt. Jag tycker nog det är lika kul som Ale. Det är lite så här lekfullt. Det blir, ja, det sitter där. Och jag, så fort jag ser den eller hör en Ale-flöjt så är det så här, just det, så här ska den låta och så här ska det vara med det. Så det är som självklar värld för mig att befinna mig i. Liksom. Det är mycket Ale-musik i det här, men det är också mycket annorlunda mot vad man brukar göra. Och jag var med under inspelningen av plattan och fått äran och är jätteglad att få vara med liksom, att tänka och mixtra i musik och framföranden. Det är så bra musiker på varenda plats. Så att han står mest där, känns det som, och njuter av att musiken i hans huvud har han plottat ut så här på olika människor som spelar liksom för varandra och för honom, och så lägger han en litet glitter på toppen av saker. Resor har ju vi gjort jättemycket, och det finns ju bland annat de här senegalesiska resorna där, som är ju en musikalisk höjdpunkt på många sätt och en teknisk mardröm. Även det blir fruktansvärt kul i efterhand, det kan man ju konstatera. Men därifrån kommer ju en del av inspirationen till musiken, vilken är ju jättefin tycker jag. Det som händer är när alla tar ansvar för långbågarna. När jag märker att alla bryr sig om att vart är vi på väg. Att man inte bara är i noten, utan man, vad är det vi berättar. Och det är jättehärligt, för att om alla har det i sig så behöver inte jag jobba på det. Då kan jag bara lira. Det är helt underbart. Och det kom under repet efterhand. Så att just det där, om ni orkar tänka på någonting och sånt istället för att sova i natt, så är det just långbågarna. Att helt enkelt veta vad händer sen och hur ska det kännas. Om man spelar en fel ton gör ju absolut ingenting i sån här musik. Men så att man satsar. Bra, tusen tack för idag. Tusen tack. Yeah, okej, bra jobbat.
Egentligen handlar det ju om tre steg. Det första är att skapa musiken. Det är gjort. Sen har vi spelat in den på skiva. Nu finns den i hyllan och kan plockas ut därifrån när man så önskar. Men det tredje steget är ju det allra roligaste. Man vill ut bland folk och spela. Och där har ju jag det privilegiet att vi gör det om vi tycker det är roligt. Och det gör vi. Vi tycker det är jättekul. Under 2020 skulle vi gjort en hel del spelningar och släppt den här skivan Xenomania. Men i och med pandemin kom så var det ju det framflyttat till 2021. Ja, det var liksom så här, men det går inte att stoppa det här nu. Vi måste släppa skivan, vi måste göra någonting. Det är inte läge för att göra som vanligt, utan det är läge för att göra någonting extraordinärt. Finns det en publik? Den finns. Vi har ju kontakterna i Sverige, men vi har också många kontakter runt om i världen som hör av sig och intresserade. Så vi får se vart det här tar vägen, men det kommer ta vägen. Vi har liksom många fina festivaler på gång ute i världen, men vi vet inte om vi kan komma dit. Likewise, and I hope to make you a big star. No, I hope to Yes, finally. After 50 years in life with music, now it's the breaking point in Canada. I've just been listening to your music this morning to prepare for the session, and it's so eclectic and so wonderful, and I look forward to getting it out to lots of people here. Yeah. Thank you so much. So how's it going in Canada? Any chances of meeting in real life soon? Well, you know, that's the $1,000 question. We don't know, but tell you what, I keep all dates that Hilda gives me, I keep them in my calendar, and if it happens, it happens. It's tough times, but we work on it. Yeah. We don't give up. Jag har ju blivit ganska beroende av de här resorna. Det har varit en period nu då man inte har kunnat resa. Snart ska det vara över och jag gläder mig ofantligt. Just den här känslan av att det finns folk runt om på jorden som hör ihop. Den är ganska underbar. Och vi har ju väldigt många kontakter. Folk som är intresserade av den här musiken och man pratar om. Och kom hit, de kommer hit. Jag älskar det. Det är så världen ska vara. Då är den som enklast och bäst.
We'll be right back.
I'm